Följande har hänt. För 2 veckor sedan fick Lasse problem med minnet. Och Monica fick problem med Lasse. Birgit har hittat en ny partner. Han heter Sven. Nu gör han det för första gången. Sven tävlar i På spåret. Med Birgit, Lasse och Monica. Och Ingvar och Björn. På fredag 20.00. För några år sedan var det många som trodde det skulle vara kört med naturen vid sekelskiftet. Men på tröskeln till det nya årtusendet så kom de stora svenska rovdjuren igen. Björn, lo och varg blev stadigt fler. Frågan är bara hur vi ska kunna leva tillsammans på 2000-talet. Kanske som i USA, där vargarna blev riktigt populära när människor fick komma ut i skogen och yla med dem. Mitt i naturens millennieprogram på onsdag i ettan som alltid. Vi ses! I ettan strax race. Här i tvåan ska 5 unga tjejer från olika håll i landet och med rötter i vitt skilda kulturer träffas för att prata om drömmar och förväntningar i Mosaik som börjar efter de regionala nyheterna.